Är du förvånad över att höra min röst igen? Svenske Thomas Ledin har hållit på sedan tidigt på 70-talet och har många fans här i Norge. Sitt sista album gav han ut i 1993, men måndag släppte han sitt 16:e album, T. Den där första gången. Ja, det är en relationsplatta. Det handlar om det viktigaste i livet, kärleken. Får den att fungera. Och, det finns en behaglig stämning i det här albumet, upplever jag i alla fall. Och jag hoppas att man, att lyssnaren upplever den som en hoppfull platta. Livet är värt att leva, trots allt. Jag är lika hopplös för er.